Att vi är bäst i världen på att bygga båtar, ingen slog. Våra förfäder byggde stora segelskepp. Våra fäder fick lära sig av dem. Och nu är det vår tur att föra hantverket och traditionen vidare. Här i Skeppsgården finns historien bevarad. Krigsskadeståndsskonaren Vega har räddats för eftervärlden och står här som en påminnelse om ett land och ett Europa i krig. En påminnelse om din och min historia. Replikan Jakobstad vapen visar att skeppsbyggnadskonsten lever vidare. Det var här i gamla Hamnviken som allting började. När Jakobstad grundades 1652, då kunde man åka med båt ända till torget. Landhöjningen flyttade hamnen allt längre ut och så småningom blev gamla hamn centrum för stadens sjöfart. På den tiden var skeppsbyggandet ett riktigt hantverk och idag kan vi knappt föreställa oss vilket liv som sjömännen levde då. I nejden byggdes Jakobstad vapen, Ostindien seglaren Concordia och barken Hercules som var det första finländska fartyget som seglade jorden runt. Idag är hantverket ett helt annat, men vårt unika kunnande uppskattas världen över. De moderna lyxjakterna är lika viktiga ambassadörer för vår region som världsomseglarna var. Samtidigt som vi ser framåt så är det viktigt att bevara vår historia, att förstå varifrån vi kommer och att använda den kunskapen för att fortsätta vara bäst i världen.